Så det är väldigt viktigt att du står i mitten där. Och sen säger du välkommen. Kul att du kommer. Varsågod. Välkommen Lasse Lam. Det är hans fest. Nej. Nej, du borde sitta här. Sätt dig i mitten nu, kom igen. Nej, jag vet inte hur. Sådär. Det är en sista till mitten. Du går såhär. Rosor är röda. Violer är blå. Kameler är söta, samma lika så. Är det så? Och sen... Jag menar, majoriteten är kurd. Jag fick inte sjunga på kurdiska förut. Rojbonaten, Josef! Det är så. Rojbonaten, Josef!